Viktor Markowicz. Tror vi att han fick heter. Jag det rätt nu? Jag tror vi att han heter. Nu, så tror vi att han heter. Han är fylld av energi. Han bidrar med otroligt mycket. Grym låtskrivare. Med Viktor som sångare i bandet. Vad har de andra sagt? Har de sagt bra grejer eller dåliga grejer? Det är jättekul att ha honom i bandet. Alltså, vi har ju fått en helt ny energi. Och jag känner så här. Jag är också ny i bandet sedan en tid tillbaka. Ett gäng år i och för sig. Men jag är inte originalmedlem om man säger så. När jag kom med i bandet så togs jag emot med öppna armar och varma kramar och sådär. Jag tycker att vi gjorde det med dig också. Jag vet inte, du får säga emot om det är annorlunda. Men det gick ju liksom så här snabbt att bilda sig en liksom kompisrelation. Från att, för min del i alla fall, aldrig jag känt dig sedan tidigare. Det var några av oss som kände till och kände dig lite grann. Men det gick hur snabbt som helst. Love at first sight, som man brukar säga. Eller vad tycker du? Jag håller med. Han är också jävligt rolig kille att ha med, att göra med. Liksom. Ja. Så att, svinkul. Ja, grym. Det känns ju hur kul som helst. Dels så kommer han ju från en ganska så liksom rockskräpig cool bakgrund. Så att det är lite så här... vad ska vi spela för låt och grabbar? Lite så här. Och då går man igång och tänker, fan, här finns lite potential att få lite fett liksom, och tungt. Jag är ju personligen ett stort fan av när det är lite köttma i grejerna. Jag älskar köttma. Och du är lite mer så här... syntma. We are the robots. Så, och där någonstans blir det ju göttma. Syntköttma. Ja, precis. Och du försöker ju slanga Viktor genom en synt och jag försöker liksom få han lite mer rock and roll. Så. Och då i den kampen så blir... Så har ju han lidit väldigt mycket av det. Så han vet ju inte ens vem han är nu. Nej. Men vi vet vem han är. Och vi tycker att det är sjukt bra. Ja, men typ så. Ja. Alltid när man får in en ny människa i en grupp så blir det en helt ny grupp. Som hur själva dynamiken är mellan allihopa. Man måste liksom... Alla måste hitta sina nya platser trots att vi andra fem känner man väldigt bra. Ja. Och det gör ju att... Alltså evolution, all evolution gör att det blir bättre, vågar jag påstå. Absolut. Så att när man tar in en ny pusselbit så steppar alla upp. Och det, han kommer med nya vinklar, ser på saker på lite annorlunda sätt. Kommer med andra typer av idéer. Han har ju liksom lyssnat på många band som kanske vi aldrig har hört. Och det kan nog bidra till att det blir som det blir nu. Det är skitkul. Det är dynamiskt gäng som funkar skitbra. Rent personlighetsmässigt tycker vi limmar bra ihop. Men framförallt även rent musikaliskt så tycker jag att det sitter bra. Det var inga svårigheter för mig att ta beslutet att vara med. Man kanske kan förvänta sig lite hårdare grejer av oss nu kanske. Eller vad säger du? Ja. Framförallt kan vi ju köra med Viktor på ett helt annat sätt. Mm. Eftersom han är just ny i bandet. Mm. Och säga att så här har vi alltid gjort. Mm. Och så säger han så här, är du säker? Ja, så har vi alltid gjort liksom. Det är bara, så här gör vi. Och det var därför han stod i laxfärgad kostym första giget och liksom, du vet, kom till fel fest liksom. Men ni sa ju att det var maskerad. Alla bara ja, i alla fall. Nej, så det känns skitkul. Du är en ganska mjuk kille på insidan, men utåt och i rösten så har du en jäkla nerv, tycker jag. Som jag tycker är väldigt unik och speciell. Och som jag tror att vi blev väldigt pepp på att liksom, det här måste vi kunna ta tillvara på och göra någonting utav. Och utnyttja. Så den grejen framförallt. Alltså, Viktor har ett speciellt ID i sin röst och det är det viktiga hos en leadsångare, tycker jag. Att man ska liksom direkt höra sig, ja, men det där är det bandet med den vokalisten liksom. Det tycker jag att du hade, och då tillför du en väldigt speciell nerv. Och en ganska tuff nerv. Men sjukt skör också ibland. Jag känner mig lite ambivalent här. Den är väldigt så här mångsidig, din röst. Så det är så. Nu blev man lite blyg och smickrad. Jag vill inte kommentera. Nej. Den nya sängen. Just det. Ja, du kan ju berätta lite om den nya sängen. Ja, det kan jag göra. Nu ska jag berätta lite om den nya sängen. Det är kul. Det är ju det blir som en ny start. Det är en ny sångare. Den nya gruppen som liksom som har format sig ihop, och det som är coolt med det är att det känns ju som en riktig smäll. Och arbetsnamnet var ju Boom Boom, och det är lite kul med tanke på hur den började så där. Ja, det förändrades ganska sent faktiskt. Ja, faktiskt. Den är grym, den är lite tyngre kanske än vad var tidigare, men att det fortfarande finns kvar det här liksom det melodiösa, de snygga refrängerna, snygga. Ja, kärnan finns ju kvar i musiken som du ser. Så ja, men en grym låt. Det var ju första inspelningen med Plan 3 för mig.
Om man inte räknar med studiosession akustiskt. Ja, den vi gjorde i början på 2018. Men det var den första gången jag fick spendera tid med Folle framförallt i studion. Och det är inte helt självklart att det lirar direkt. Men jag tycker vi tog oss över den spärren som eventuellt skulle kunna funnits ganska snabbt. Och ganska snabbt märkte att vi var jävligt effektiva. Jag har aldrig jobbat med någon som är så effektiv som Kristoffer Folin. Ja, det är jäkligt häftigt. Vi har ju lyxen av att ha, alltså våran trummis är våran producent. Kristoffer David också väldigt mycket är också inblandad i själva produktionen utav musiken. De båda jobbar ju, eller har jobbat väldigt aktivt med musikproduktion till vardags. Så det är lite lyx att vi har det in-house, att en av våra medlemmar är den som sitter och drar i spakarna. Dels för att han om någon vet ju hur vi vill ha det, för han är en del utav det. Dels också för att, ja men lite så här som att känna frisören, då vågar man kanske, ja men kan du fixa, alltså du vet, så här, som man kanske inte gör annars, eller typ så här, om man känner den som har lagat maten. Jag vill ha blonda toppar. Ja. Så motsvarigheten till det, fast musikaliskt. Ja, han är en duktig frisör också. Ja, han är ju det också. Han klipper ju sitt eget hår också. Han syr sina egna kläder också. Jag vill minnas att jag hade någon liten skön idé när vi hade första mötet med nya sångarna. Vi planerade liksom det nya. Och så fick jag någon vibe att fan, nu har vi en unik möjlighet att verkligen göra vad fan vi vill. Alltså verkligen clean slate. Mm. Och antingen tar det mer... Vi har ju både liksom rocken som kärna, men också möjlighet att fan göra en helt syntbaserad låt eller bara köra mer åt hårdrock och så här liksom. Så vi har ju en väldigt bred palett i Plan 3. Men då kommer jag ihåg att jag tänkte, fan, nu kan vi verkligen prova bygga från scratch. Och då hade vi ju på våra, ja, det var inte post-it-lappar, det var inte brainstorming så, men vi hade i alla fall det, fan, låt oss testa att gå riktigt jäkla tungt inom ändå ramarna av vad som är Plan 3 då. Och sen också riktigt soft. Så att blandningen på de demoserna vi har nu och Narcissistic Man som nu är släppt, den är ju väldigt tung med våra mått mätt i alla fall, att den är liksom boom, boom, och liksom syntarna, allting är maxat. Det tror jag kanske inte hade varit möjligt om vi inte hade fått den här omstruktureringen, just för att man får en känsla av att fan, nu är det nytt, nu kan vi vara lite busiga, nu kan vi börja om från början, nu kan vi lura han i vad som helst, nu lurar vi han vad som helst, exakt. Men har inte ni kört lite mer? Det har vi gjort. Vi är i alla fall råtaggade, vi tycker att det är råtungt, och ibland är det vi är så många, vi är 6 stycken, och att alla ska få plats i ljudbilden, ibland kan det bli så där jävligt mycket more is more. Och hur hittar man den balansen? Det tycker jag att vi gjorde. Framförallt när du kom in med den här synten. Liksom. Fick du som du ville? Nej, men han hade ju dragit in någon jäkla extra alt-dist-pedal på basen också. Det finns ett parti i låten, precis i ett break innan liksom refrängen smackar på igen. Där jag får ha en sån här... Boo! Som lite signatur. Jag och Folle sitter alltid och bara, vart ska vi sätta boo-sliden i den här låten? Nervöst. Jättenervöst. Vad var jättenervöst? Var det när vi spelade låten första gången för folk? Ja, det var det verkligen. Det var jättenervöst när vi spelade första gången. Det var faktiskt väldigt nervöst. Fantastiskt nervöst var det. Jag var liksom kände så. Mm. Det var... Vi körde ju här i Stockholm för inte så länge sedan. Och ja, men som alltid när man ska köra någonting nytt så är man ju lite osäker på dels om man kan det själv. Det är en tuff start. Men sen hur det ska tas emot och sådär. Men det var skitkul. Och det kändes riktigt, riktigt kul för oss själva att spela någonting nytt också. Verkligen. De andra låtarna har man ju kört ett tag. Ja. Nej, men sen är den ju, den är ganska tuff. Kändes som att jag tycker publiken tog emot den nya låten på ett riktigt bra sätt. Ja. Det är en käftsmäll. Det hade känts jävligt så här star power i replokalen att köra låten, och vi kände att vi fick jävligt bra tryck och allt sånt där. Men det är alltid frågan, hur känns det live? Det är ju lite som en trisslåt, man vet ju inte riktigt. Vi har ju luftat nya låtar förut live, och så har man känt sig, ja fan, vad ska vi göra liksom? Men den här kändes jävla no-brainer, pang på. Den är ganska rak, den är ju lite dumbra sådär. Så att det var inga konstigheter egentligen. Så vi körde på, det kändes skitbra. Många kom fram efter och sa, fan, den här nya låten, den känns jävligt fett. Så att vi är bara råtaggade för att köra den igen. Att så fort man har spelat in en låt som band så ligger den ju där klar, och man bara såhär, jag vill få ut den. Men ja, så är det någon releaseplan från skivbolaget och sådär som gör att det är några veckors ledtid innan den kommer ut ordentligt. Och under den tiden så hinner man kanske lira upp den för kompisar och morsan typ, och få lite feedback. Men att få fansens feedback så snabbt,
det var skönt att få veta att den faktiskt gick hem. För den gick verkligen hem. Ja, men den smällde på bra. Vad roligt att få spela den här på. Och kul för dig också att liksom få stå med ett gäng låtar från före din tid och sen äntligen få en låt där det är du som är sångare från start. Liksom. Det måste ha varit lite exakt. Roligt. David, hur skulle du beskriva vårt sound liksom, som det är nu, vår musik? Ja, det är någon form av, det är rock, såklart det är det ju, men det är ju någon form av liksom Depeche Modeism liksom sprinklat på toppen där med melodi. Så känner du, ja. Ja, så känner jag. Mycket. Depeche Mode. Ja, precis. Ja. Jag har alltid mitt Depeche Mode. Precis, det vet vi om. Mm. Ja. Jag har ju lite mer, du vet, Bursum, som jag försöker krydda med. Bursum liksom. Mode. Och där någonstans emellan så skulle jag säga att det ryms. Där ryms vi. Där bygger vi broar. Så. Alltså säga bra, det är ju ganska dåligt ordval när man ska beskriva musik. Men den här är bra. Det är det. Man, rock i grund och botten. Fokus på att ha riktigt schyssta, bra melodier. Bra texter. Så att det kan både vara ganska tufft och hårt. Men man kommer alltid kunna liksom backa tillbaka till att det liksom är bra melodier. Det är inget bullshit däremellan som bara ska låta. Och sen att vi har en förmåga att alltid ta udda influenser. Vi har ju mycket 80-tal, vi har syntar, vi har fannas moster, höll jag på att säga. Så att det finns en massa skit i det där, höll jag på att säga, som är riktigt bra. Ja, svårt att lägga till så mycket. Ja, det är fullt. Ja, typ så. Var det hissad? Framförallt är det väl just du och jag som står väldigt mycket för 80-talsdelen. Sant. Lite mer den här... Ja, men lite det. Ja. Vi gillar ju sånt. Ja. Vill du berätta vad som är det bästa med att spela Planet 3? Du har ju inte gjort det lika länge som jag. Men... Nej, alltså jag... För det är ju lite färskare liksom. Ja, det bästa med att lira i Planet 3, det är återigen extremt duktiga musiker. Till att börja med. Sen är de jävligt trevliga. Det är lite krydda på moset. Det är jävligt kul att de är trevliga. Men framförallt så är de jävligt duktiga musiker. Plan 3 är ju ett ganska skönt gäng. Det är ett högt i tak. Vi skojar mycket och har jäkligt kul tillsammans. Vi är gamla vänner allihopa. Även om Viktor är ny så jag vet vem han är sen jag var en liten pojke. Vi har sjukt kul. Vi styr vår egen medhörning så vi kan ju spela, vi kan ha våra gitarr väldigt högt också när vi spelar. Det är nice. Det är alltså det bästa med att spela Plan 3. Ja. Du kan styra medhörning. Ja, exakt. Nej, men att vi får upp våra gitarr, såklart. Ja, det är olika saker som är viktigt. Ja, jag vet. Nej, men som Tompa är inne på det här, just det här... Att man är iväg med fem av sina absolut bästa kompisar och har riktigt kul. Det är inte alla som får göra det på helgerna. Nej, men jag tycker att det är balansen däremellan att faktiskt göra någonting på en väldigt seriös nivå. Alltså vi tar ju musiken vi gör på väldigt stort allvar. Vi vill att det ska vara bra och vi lägger ner väldigt mycket liksom, tid och energi på att det ska vara bra. Både när vi repar in live-set och när vi skriver låtar och när vi spelar in dem och när det produceras och mixas och trixas och sådär. Men till det så kommer ju också att det är jävligt kul. Det är mycket larv också, vilket behövs, den här balansen mellan lek och allvar. Och den balansen tycker jag är det bästa som finns med Planet 3, att vi har en så bra balans där. Att det, liksom, det är kul, det är jävligt hög nivå, men det är jävligt låg nivå också. Om du förstår vad jag menar. Så då blir det ju inte så stelt heller. Nej. Så är det. Nej, men jag tycker att det bästa med att spela Planet 3 är att, åtminstone för mig, att det blir en outlet för min egen kreativitet som jag blandar med fem av mina absolut bästa vänner. Och det är ju otroligt kul. Alla slänger in det de har. Och sen så blir den förhoppningsvis bra. Och hittills så har alla tyckt att det är ett bra koncept. Att man skickar in liksom. Någon kommer med ett paket smör. En annan kommer med äggen liksom. Ja. Låtskrivandet den senaste perioden har väl egentligen varit ganska... Man har utgått från lite embryon från höger och vänster. Från olika bandmedlemmar. Känt lite på vad som känns bra, känns mindre bra. Finns det potential, någonting som lirar, kickar in, något som man får någon känsla av allmänt. Och sen har man väl försökt gå in i mindre grupper och lira boll med det här. Och sen har vi kört en slags variant där alla får gå in och säga sitt med folle i spetsen. Men det är ju en väldigt dynamisk process där alla drar sitt strå till stacken. Men eftersom vi är så jäkla många så är det inte som att vi sitter
sex pers i en ring och skriva en låt från början till slut. Nej. Men det är jäkligt skönt, för att alla är så jäkla liksom duktiga tycker jag. Så att även om man inte är med just där och då när saker händer, så litar man på dels gruppen och processen, att det blir bra. Och vi har ju gjort det här så pass länge som band innan du kom med, Viktor. Så att det känns som att vi har förfinat hur det där görs. Så att det är liksom nu, lagom till att du är med. Nu, det har aldrig varit så bra som det är nu. Sen ska man inte glömma att det ligger mycket jobb omkring låtarna som inte har i själva musiken. Och allt ifrån videos till att skaffa... att få folk att lyssna på det, att hitta visuella bilder till det, etc. Så även där inte alla medlemmar har gjort någonting rent musikaliskt, så har andra steppat upp på andra områden, vilket gör alla har varit inblandade i allting, vilket är starkt. Everybody's got a broken heart, but the only one hurting is you. And for the very first time I'm gonna stand my ground, cause I've had enough. Sombreros och mosbricka har jag blivit lovad under nästa år här. Det är så 2013. Vad blir det nu då? Ja, vad kan man förvänta sig av Plan 3 under 2019? Vi har ju skrivit ett gäng låtar som ligger på lager. Det finns säkert liksom ungefär som toppen av ett isberg, lika mycket och extra mycket extra till som ligger i någon låda hos diverse bandmedlemmar. Men vi har en handfull låtar som vi är jäkligt nöjda med, som vi ska försöka liksom fixa till här och ge ut. Vi har ju funderat på att kanske frångå lite grann det här släppa ett albumtänket och istället fokusera på att släppa låtar som vi är jäkligt nöjda med. Få varje låt att bli så jäkla bra som möjligt, både liksom inspelningsmässigt, musikaliskt, låtskrivarmässigt och även hur vi släpper den med allt runt omkring. Skivomslag, ja, eller digitalt bildomslag för streaming, eventuella musikvideos och allt sånt där kring. Så vi verkligen vill jobba igenom allting från början till slut och dessutom låta varje låt få vara det är ordentligt, så inte kompromissa åt något håll, utan är det någonting udda och hårt som den här första singeln Narcissistic Man är till exempel, så ska det få vara det hela vägen ut i fingerspetsarna, inom ramarna av vad som är Plan 3 såklart. Och ska det vara en smörig liksom dansa med sin älskling ballad, då ska den vara så smördrypande så att... Förstå. Den blir väl bra? Jag menar att vi ska inte kompromissa bort någonting i kanterna, utan det som är, det ska få vara det är. Fullt ut. Vi har ju faktiskt en jättebra relation till vårt skivbolag. Och det känns ganska fräscht bara den grejen. Att vi har en bra dialog. De gillar verkligen det vi har gjort. Mm. Och vi känner att det kommer vara lättare nu för oss att släppa saker som både vi och våra samarbetspartners tycker är riktigt, riktigt bra. Och vi känner ju att vi kan blomstra ut nu på riktigt. Mm. Så till den grad att herr direktör, när han gav feedback på Narcissistic Man när vi skickade första masterade låten, så fick vi den här feedbacken för första gången någonsin. Ja, det låter skitbra, men jag undrar, är det inte lite väl mycket gitarrer liksom? Och vi bara, jo, kan du göra fan på. Så att, ja, det var ju nice. För oss. Ja. Få personer blir läst. Väldigt lite så här cool feedback på syntarna tyvärr. Men vi vet ju att det är där det sitter. Liksom. Bass. Synten bass, motherfuckers. Nej, så att, bara förvänta sig. Vi ska släppa asmycket sköna grejer. Både lite sött och salt och surt. Lite lugnt, lite kramgott och lite riktigt hårigt. Blir det hårdare än Narcissistic Man någonstans? Ja, det blir lite högre tempo på vissa. Mm. Lite mer bredbent på vissa. Det kan det bli. Framförallt så blir det hårdare. Hårrock. Hårdare. Ja, men det blir också otroligt mycket mjukare. Vi har ju två, tre spår som verkligen är mer, kallar det typ... filmiska, mer så, där vi absolut inte har gått in och tänkt pop och singel och hit, utan att, och inte filler heller för den delen, att det ska vara en jävla album filler, utan bara utforska den nya mjuka sidan med Viktor och det nya soundet som vi har, att vi, det känns ju otroligt. Det är jag jäkligt taggad på. Så både hårdare och mycket mjukare samtidigt. Det här är ju första låten vi släpper, men det finns ju massa annat som ligger och marinerar i demos och inspelningar och sådana saker. Så man kan förvänta sig att Plan 3 finns
och hörs och syns. Och absolut, vi kommer leverera ganska mycket under året skulle vi säga, tror jag. Mm. Och det kommer vara ganska blandat. Det kommer vara såklart åt det rockigare hållet. Det är fortfarande våran kärna. Men vi kommer också kunna ta ut svängarna lite grann, skulle jag säga. Ja, inget är ju klart än, men... Det har aldrig varit så här nära. Nej, exakt.